Ikke lov igjen. Hør opp, hør opp. Det første Cutie Mark Crusader-møtet som vi fått våre merken er hermed åpnet. Åh, förlåt mig, Äppelblom. Jag blev distraherad av strålglansen från mitt Cutie Mark. Sa du någonting, eller? Alltså, det är rätt otroligt hur färgerna bara sticker ut från baken sådär. Det är liksom svårt att sitta bort. Okej, jag vet att våra Cutie Marks är fantastiska. Men är det allt vi ska göra nu? Tillbringa hela dagarna med att stirra på våra egna bakar? Nej, kanske inte. Ja, jag antar att det kan bli riktigt tråkigt. Ja. Det här är ju löjligt. Vi måste gå ut och göra någonting. Ja, du har rätt. Ja, vi måste gå och testa nya grejer som vi alltid gör. Exakt. Som square dancing. Eller med stiga ett berg. Eller square dansa på berget vi just bestigit. Och ju fler grejer vi testar, desto större är chansen att vi äntligen får våra Cutie Marks. Kom igen! Äppelblom. Hjärta. Lojal och stark, snäll och hjälpsam. Just det ska vara, och med magi så går han bra. My Little Pony. Det är vänskap, det är magi som gör mig glad. My Little Pony, vänskap är magiskt. På egna ben. Wow, gjorde vi alla de här grejerna bara för att få våra Cutie Marks? Jag vet inte, kanske? Kom igen, vi gjorde ju en massa grejer som inte hade något att göra med att vi skulle få våra Cutie Marks. Såklart vi gjorde. Ja, absolut. Så, nu när vi inte måste göra något för att få våra Cutie Marks, vad är det då egentligen Cutie Mark Crusaders gör? Vi gör precis det vi fick våra Cutie Marks för. Hjälpa andra ponjer! Ponjer utan Cutie Marks! Eller ponjer som har glömt sitt speciella syfte! Exakt så! Vi måste bara hitta ponjer som behöver vår hjälp! Kom igen! Men är du säker på att du känner dig nöjd? Japp! Yep. Men inte ens det minsta lilla missnöjd? Japp! Yep. Inte en mini-pytte-känsla som skaver att du inte vet ditt sanna kall i livet eller varför du har ett stort äpple som ditt Cutie Mark. Näpp. Det viktigaste att komma ihåg är att det inte är bråttom alls. Vi tre försökte superlänge, men det kommer när det kommer bara. Och det är helt normalt att känna sig förvirrad och kanske lite vilse. Men att vara blankflank är egentligen ingenting att skämmas för. Så om ni nu har minsta lilla problem, eller farhågor, eller frågor, så vill vi att ni ska veta att vi finns här för att hjälpa er. Jag tror inte att de är allt för oroliga över det än. Det här kommer bli mycket svårare än jag trodde. Jag visste inte att det var så få ponjer som oroade sig över sina Cutie Marks. Får en liksom undra varför vi gjorde en så stor grej av det så länge? Vadå? Grejen är att hjälpa ponjer med Cutie Mark-problem är vad som gör dem speciella. Men om vi inte kan hitta någon ponjer med problem så... så kanske vi inte är så speciella. Ja! Det är precis vad du menar!
Ni kan inte hitta ett cutie-mark-problem! Jag har ett cutie-mark-problem! För förvirrande, men det känns som att lösningen stirrar mig rakt in i muskeln! Alla. Jaha, ja, för ni hänger här! Det är mysigt! Crusader-klubbhuset är en säker plats här, muskel? En plats där vi mött alla möjliga cutie-mark-problem. En plats där vi kommer att lösa ännu fler. Och vi börjar med ditt. Spelar ingen roll hur lång tid det tar. Eller hur svårt det är. Vi löser det, för det är just sånt vi gör. Ja! Ja! Så, vad har du för cutie-mark-problem då? Ja, just det. Mitt cutie-mark är en hantel. Men jag har lyft varenda hand till hela Ponyville. Har du testat att lyfta andra grejer? Men inte hantlar? Ja. Ja. Ja! Men jag hade inte tänkt på det. Ni är helt grymma. Men vad händer när jag får slut på andra grejer? Jag antar att du kan lära andra ponyer att lyfta grejer. Ja. Ja. Ja! Wow, ni tre har verkligen talang för det här. Det var verkligen lätt. Kanske lite för enkelt. Men vad menar du? Jo, det verkar som att Curie har problem med få och sällsynta. Och tänk om vi inte hittar några fler. Alltså... Och även om vi gör det, så löser vi det så fort att det är som att det inte ens har hänt ju. Och då kommer Curie Mark Crusaders inte ha någon anledning att finnas till. Det stora problemet är följande. Vi måste inte bara ut och göra grejer längre för att få våra Curie Marks. Ja, och... Ponyer med Curie Mark problem är svåra att hitta. Ja, precis. Men även när vi hittar problem så är vi så bra på att lösa dem så att det för det mesta inte finns så mycket för Curie Mark Crusaders att göra. Så... Jag tänkte att vi ska komma på lite sätt att söka igenom hela Equestria efter Curie Mark problem. Det låter liksom lite mycket. Jag tror inte att Rarity kommer låta mig resa genom hela Equestria för att leta efter Curie Mark problem. Ja, jag är säker på att vi kommer att sätta på dem här i Ponyville. Och när vi gör det så kommer vi lösa dem på nolltid eftersom vi är så övergrymma på det. Ja! Men vad ska vi göra tills vi stöter på något? Kanske det vi har lust med. Hur menar du då? Jo, vi brukade ju bara göra grejer för att få våra cutie marks eller uppfylla vårt öde. Nu behöver vi inte det längre. Så, vi kan göra sånt vi tycker är kul. Tänker ni samma sak som jag säger? Absolut! Småringar! Kom ihåg nu! Stampa, klicka och rulla. Efter det här kommer ni gilla att köra skoter lika mycket som jag. Och om du säger det så... Redo? Jag tror inte att det där blev rätt. Do, mi, so. En jätteenkel kreklang. Tre klang, säger du. Och ett, och två, och ett, två, tre. Nej! Oj, det var enkelt. Bara en skvätt. Och ett dropp och ett dripp. Bara en skvätt och ett dropp och ett dripp. Och Scootaloo, hon tycker att bungee jumping är en bra bisyssla. Men Sweetiebell skulle hellre syssla med bin. Och jag är såklart allergisk. Vem kunde ana att det skulle vara så svårt att hitta någonting vi alla kan göra tillsammans? Alltså, jag vet att det här kanske låter galet, men tänk om vi inte skulle göra det. Inte gör vad? Saker tillsammans. Eller i alla fall inte allt tillsammans. Men vi är ju Curie Mark Crusaders! Och det kommer vi alltid vara. Men jag vill verkligen hoppa bungee jump. Farten! Höjden! Fallet! Jag vet att ni inte är intresserade, men jag vill lära mig virka. Finns det inget du alltid vill att prova på själv? Jag vet inte. Jag antar att jag alltid tänkt att vi skulle göra allt tillsammans. Men att hoppa bungee jump låter lika farligt som virkning låter tråkigt. Det är okej. Sweetiebell och jag kan göra sånt som vi gillar. Så kan du göra något du gillar. Du måste bara komma på vad du gillar.
Jaha, okej. Kul! Då träffas vi här sen och snackar om allt vi har gjort. Men jag vet inte vad jag ska göra. Du kommer hitta någonting. Någonting asgrymt! Ja, jag verkar ju inte ha något val. Försöka någonting nytt. Något som passar mitt humör. Någonting som bara just jag gör. Bara mitt och det jag ej är utanför. Vi har ju alltid sagt att vi ihop ska stå. Men kanske allt förändras att vi säger hej då. Jag tyckte att vår vänskap var allt man kan önska sig. Mitt liv det var Crusaders, vad finns det mer för mig? Om nu när tiden flytt, måste jag nog våga ge mig ut helt själv. Kanske försök. På mig för dans här inne, så dansar ni tillsammans och jag vill vara med. Jag menar, skulle det vara okej om jag var med på er dans här? Ja, vi ska se vad du kan göra. Vi har en föreställning på stadshuset ikväll och vi är faktiskt en ponykort. Tender Taps är lite för blyg för att uppträda. Men om du är redo att kliva in i en liten pardans. Det låter ju som lite vänskap det. Och jag är redo för vad som helst som jag inte måste göra helt själv. Då så! Att dansa pardans kommer bli perfekt. Men vi kan ju testa en gång till, för det är viktigt för mig att jag gör ett bra pardansjobb här med mina nya vänner. Vid närmare eftertanke så passar du nog bättre till att dansa ensam. Pardans verkar lite för avancerat för dig, men det finns en massa saker man kan göra helt själv. Förlåt mig. Men att göra saker själv är precis det jag inte vill. Tråkigt att det inte fungerar. Att pröva på nya grejer med mina vänner var alltid kul. Även när det gick dåligt. Nu är det bara dåligt. Så dålig var det inte. Du måste bara lära dig några grejer själv först. Och dansa ensam är jättekul. Man måste bara göra det med känsla. Tack, men utan mina vänner så tror jag att jag aldrig kommer känna igen. Lycka till på föreställningen. Nej, den tycker jag inte vara med på. Alltså, jag vill det. Det är liksom allt jag tänker på. Jag slår vad om att jag en dag får en cutie mark som handlar om att uppträda. Men jag kan aldrig dansa för en publik som jag gör på lektionen. Min största skräck. Okej.
Det var kul att träffa dig. Det är jag också. Sweetie-Belle! Du kommer inte att tro det här, men jag tror att jag gillar att hoppa bungee-jump ännu mer än skoter! Skämtar du eller? Det är helt otroligt! Kolla vad jag har gjort! Wow! Den är... fruktansvärd! Men det var bara så roligt! Det visade hur man gjorde, trots att de säger att virkning är stickning av spottet. Men jag älskar det! Asgrymt! Hejsan, tjejer. Hade ni kul när ni följde era egna hjärtan? Äppelblom, varför sitter du här i mörkret? Ja, vi trodde du var ute och letade till saker du tycker om att göra. Det gjorde jag! Jag letade över hela stan. Jag letade, och jag letade, och jag letade. Och vet ni vad jag hittade? Inget! Har du prövat allt det här? Och det ena fick mig att känna mig ensammare än det andra. Jag fattar inte hur jag ska kunna känna mig glad över att vi inte ska umgås mer. Nej, så har jag aldrig sagt. Jag sa bara att jag inte tycker att vi behöver göra allting tillsammans. Som när en av oss vill göra något som inte resten vill göra. Åh. Ja, då är det ju en annan femma. Jag fattar inte hur du kunde tro att vi inte ville hänga längre. Och jag fattar inte att du testade allt det här men inte hittat något du gillade. Ja, jag gillade faktiskt att dansa. Huvudsakligen för att det verkar som något som inte gick att göra själv, men jag var inte särskilt bra på det. Men man måste inte vara bra på något för att ha kul. Och att vara bra innebär inte alltid att man har kul. Jag vet. Jag träffade den bästa dansaren i världen, men han var så blyg att han inte vågade uppträda. Trots att han verkligen, verkligen ville det. Och det råkar inte vara så att den här dansponden inte hade något cutie mark, eller? Och vad gör du här? Du berättade att du mer än något annat ville uppträda. Men jag var för uppe i mitt eget för att lyssna. Du är den bästa dansaren jag någonsin sett. Och jag är här för att övertyga dig om att gå ut på den där scenen. Sa jag inte också att dansa inför andra ponnier är min största skräck? Jag vet inte om ni har sett det, men den här lokalen är helt full av andra ponnier. Jag kan inte gå ut dit. Tänk om jag är dålig. Vi kan gå upp tillsammans. Vad du än gör så kommer det se bra ut jämfört med mig. Okej, jag gör det. Men jag har inte mina kläder. Kulissen är helt fel och vi har inte tid att ändra det nu. Lämna allt det till oss. Jag vet inte om det här blir bra. Oroa dig inte. Det kommer att gå bra. Jaha, då kör vi då. Jag kan nästan inte tro det. Det är ännu mer än jag hoppades på. Om det inte vore för er allihop så hade jag inte haft det. Det är lugnt. Det är sånt vi gör. Jag önskar bara att jag fattat vad du behövde på en gång. Istället för att bara deppa utan anledning. Men vad som än händer så hoppas jag att du fortsätter dansa.
vet du, det kanske jag gör. Det är verkligen roligt och jag är rätt säker på att jag bara kan bli bättre. Förlåt för att jag var så löjlig för att vi skulle göra grejer själva. Om vi inte hade gjort det så kanske jag inte skulle prövat att dansa. Eller fått reda på att jag behövde hjälp. När vi är ute och testar saker själva så har vi 3 gånger så stor chans att hitta ponnyer som behöver hjälp. Och att pröva nya saker gör oss ju bättre på att hjälpa dem. Som att jag använder bungee jumping teknik för att ändra kulissen. Och att jag virkade och fixade danskläder. Ja, men en sak är säker. Cutie Mark Crusaders kommer aldrig bli sig likt igen. Vi kommer vara bättre! Ja!